På sig att må. Hur lång är en låt? Det är roligt. Det är det. Jag vet inte. Ja, är det? Det är så. Ja, det kanske det gör. Till de som kollar på scen. Om jag är det, men det känns bra. Ta det. Sånt. Ja, det är lite sen. Du hade sedan hela Eurovision någon gång. Och det är kul.